Hej och varmt välkommen tillbaka till Skogen och kapitalet. Vi har säsongstart idag och vi kommer rivstarta med extra många röster om skogen. Och skälet till detta är skogsutredningen som presenterades till regeringen alldeles nyligen. Välkommen Marie Wickberg från Skogsägarföreningen Mellanskog. Tack. Och Peter Roberts från Världsnaturfonden. Tack så mycket. Och Ulf Aronsson, reporter på ATL, och jag heter Cecilia Adolfsson, jag är reporter på EFN, Ekonomikanalen. Det här är den andra utredningen på 5 år som har fått ett tydligare uppdrag än tidigare versioner. Formuleringar som konkurrenskraftigt skogsbruk och ökad tillväxt fanns med redan i beställningen. Ulf, vad säger du? Behövdes den ny? Den har ju haft ett väldigt tydligt formulerat uppdrag liksom, med inriktning på det du var inne på, en ökad produktion i skogen. Som i sin tur då ska ge fler arbetstillfällen och öka. Men vad är andemeningen då? Man bara... I utredningen? Ja, men det är väl just det här, en ökad produktion i skogen. Och vad är det som har fått stå tillbaka till skillnad från den tidigare varianten? Ja, jag ställde själv den frågan till utredaren Göran Örlander om fokuset på produktion innebar att det var man tog mindre hänsyn till miljön, men han ansåg att det inte var så, att den här utredningen inte väsentligt försämrar för miljön. Marie, uppgiften om att tillväxten ska öka i skogen, behövs det? Behöver man växla upp ännu mer? Ja, men det beror väldigt grann på vad man vill med skogen. Men jag tänker ju att givet klimatförändringarna och givet behovet av råvara framåt och så tror jag att vi måste fortsätta förvalta skogen på det sättet som vi har gjort. Vårt skogsförråd har ju dubblats sen början av 1900-talet och jag tror att det finns ett behov av att vi fortsätter med det arbetet och ser till att vi rustar skogen för framtiden. Så det tror jag är bra. Peter, vad säger du där? På vilken fråga? Ja, alltså behöver vi växla upp uttaget från skogen? Jaha, jag kan väl säga att den här skogsutredningen skulle inte behövt, anser vi då, eller anser jag också. Men ja, alltså vad vi behöver göra är ju säkra en långsiktigt hållbar produktion. Och det innebär ju inte nödvändigtvis att öka produktionen, utan det är ju säkra att vi har en produktion överhuvudtaget och att den är hållbar då. Så att, och där borde man ju ha en helt annan ansats helt enkelt än vad utredaren haft och vad som låg i direktivet. Jag menar att man förstår nog inte riktigt, eller man kanske inte vill förstå de ekologiska sambanden som ligger till grund för en produktion och värnandet också av de miljövärden som vi vill värna här i Sverige och internationellt också. Ja, du är kritisk till den senaste skogsutredningen. Vad är det, om du summerar, vad är det för någonting som du... Ja, dels har ju utredaren frångått sitt mandat. Han har ju gett sig in i artskyddsutredningen och det låg inte riktigt i mandatet. Det andra är att han föreslår egentligen en förändrad samrådsplikt och tillsyn som kommer försvåra det helt enkelt. Och både för skogsägarna att säkerställa att man lever upp till lagar och internationella avtal och så vidare. Men det kommer ju också försvåra för miljöorganisationer att överklaga. Det kommer försvåra för Skogsstyrelsen att tillämpa en tillsyn. Och sen som Ulf var inne på, produktionen här då, att man vill öka produktionen med det då i viss mån kontroversiella produktionshöjande åtgärder som gödsling eller som med främmande träslag och så vidare. Vi har ingen ordentlig miljöanalys avseende detta och prövning av det i Sverige idag. Trots att vi har det i skogsvårdslagen idag. Att det borde göras. Men vi håller oss kvar lite grann till det här, att öka uttaget ur skogen. Vad står det där? Är det rimligt? Är det görbart? Eller är det, när räcker det? Har vi nått en tillräcklig nivå? Ja, och det är ju en jättebra fråga. Och min ambition och de allra flesta skogsägares ambition är såklart att en ökad produktion ska ske på ett långsiktigt hållbart sätt. Men det finns ett intressant resonemang tycker jag i den här utredningen om det här. Vi pratar ofta om så här jämställda skogspolitiska mål och då ser man ju framför sig en sån här gammal våg där man lägger saker i liksom. Och det som väl kanske är lite missvisande i det där, det är ju att så här, skulle jag då slänga i en sten här i produktionsskåren så händer det ju någonting i miljöskåren, då väger ju den lättare i förhållande. Och det där
vänder sig utredningen lite emot. Och jag kan tycka att det är klokt att man kanske borde försöka frångå den där liknelsen. Därför att man arbetar med åtgärder som är bra för produktionen, så behöver inte det per automatik betyda att de är dåliga för miljön. Utan jag tror att man kommer att kunna hitta åtgärder som kommer att kunna gynna samhället i stort ur många olika perspektiv. Och jag tänker till exempel klimatanpassning är ju en sån, för att skapa robusta skogar som säkerställer liksom produktion på lång sikt. Så att jag tror absolut att ur ett samhällsperspektiv så kommer man kunna jobba med att skapa mer robusta skogar, öka produktionen samtidigt som man tar god miljöhänsyn. Och nu pratar vi ur ett samhällsperspektiv, för det som är viktigt för mig och för skogsägarna är ju också att jag själv har beslutande makten över hur jag vill göra på min fastighet. Jag kanske inte alls är intresserad av ökad produktion på min fastighet, och det är ju också ett viktigt perspektiv att säkerställa att man ska ha kvar liksom makten att fatta beslut på min egen fastighet. Liksom. Men är den hotad, den rättigheten? Nej, men alltså det tycker jag ju att man slår fast i den här utredningen, att det här man kallar för frihet under ansvar till exempel, att det är ett perspektiv som ska ligga kvar. Men vi har ju sett under många år att man har kanske frångått den principen och tittat mer på olika typer av detaljreglering, hur jag borde ta min miljöhänsyn eller hur jag borde sköta min skog. Och det kan ju gälla då vad jag ska ta för miljöhänsyn, men det skulle ju i teorin också kunna gälla vad jag ska ha för typ av produktion, eller vad jag ska ha för träslag, eller vilka plantor jag får använda, eller på vilket sätt jag ska sköta skogen. Och jag som skogsägare känner mig ju tacksam över att man frånhåller sig liksom klåfingrigheten över mitt sätt att sköta skogen och håller sig på en distans från det. Och man sitter ju och läser mycket konstiga saker. Jag läste sossarnas partimotion från 80-talet som Olof Palme har skrivit under. Och där var den stora så här, politiska drivkraften var att man skulle avverka mer gammalskog, att man skulle minska inblandningen av löv, att man skulle säkerställa virket till industrin. Så att från politiken så svänger ju hela tiden liksom pendeln. Och den här detaljregleringen som man gärna vill dyka ner i, den blir ju liksom aldrig bra, skulle jag säga. Men ändå tänker på Peter här nu så att money talks, frihet under ansvar. Är det rimligt att lägga det på en skogsägare när det är en urskog som står där och man kliar i fingrarna, man skulle få loss lite stålar? Jag får backa lite till frågan om balansen här mellan miljö och produktion. Det är ju så att i direktivet till skogsutredaren så var det att de jämställda målen mellan produktion och miljö skulle ligga fast. Och då måste man ju hålla fast vid vad är jämställt här. Och då är man ju inne på frågan, hur ser balansen ut, hur ser produktion och vad påverkar vad och så vidare. Så att jag har inte så riktigt samma bild av Marie här, att det här är ett sätt att frångå egentligen den skogspolitik då, att ändra det du är inne på då. Sen skulle jag vilja säga också att det här med att man alltså, vad utredaren gör är befäste det som kallas för trakthyggesbruk som sedvanligt skogsbruk. Och säger det är så vi ska bedriva skogsbruk i framtiden. Medan vi har en helt annan kraft underifrån, där det finns många skogsägare som vill jobba med hyggesfritt skogsbruk, andra metoder och så vidare. Och utredaren hävdar då att vi har redan ett varierat skogsbruk utan att egentligen belägga det med det han oftast vill kallas för evidens då. Men din fråga, och kopplat till din fråga här nu igen, det var då att money talks. Är skogsägarna redo att säga att frihet under ansvar? Kan man alltså det finns ju många uppföljningar som har gjorts, inte minst utifrån alltså Skogsstyrelsens uppföljning av klimatanpassningen, där man har tittat på till exempel vad gör skogsbruket avseende till exempel bekämpa rotröta. Över 80% av de avverkningar och gallringarna, där tillämpas storskogsbruket inte någon behandling mot rotröta, vilket i sig kostar miljarder. Så att man gör ju inte det man tänkt göra. Vi har ju över 7000 områden med brant terräng där det är stor erosionsrisk och där det kan bli skador på samhällsgemensamma värden som infrastruktur och så vidare. Och där konstaterar Skogsstyrelsen att där ökar den kala ytan och därmed också risken för att vi ska få skador på samhällsviktiga
installationer och så vidare. Så att vi har ju liksom, vi har ju man måste ju liksom, och vi har ingen hänsynsuppföljning idag. Vi vet inte hur hänsyn ser ut. Så att vi menar ju att, och vi vet att skyddsvärda skogar avverkas idag. Det kan man inte minst se utifrån de klagomål som vi ser inom certifieringen då. Så att jag menar att det finns många skogsägare, inte minst privata enskilda skogsägare, som vill göra sitt bästa. Men det finns också vi har 310 000 skogsägare, så precis som i alla andra sektorer så har vi en variation. Och en lagstiftning är till för att egentligen reglera de som inte vill sköta sig, eller hur? Så att absolut behöver vi ha en mer utvecklad och tydliga regelverk så skogsägarna vet vad de ska förhålla sig till. Om man bara får kasta in ett perspektiv där så vi har ju en ganska speciell situation i Sverige där man har liksom 310 000 enskilda skogsägare och som äger hälften av skogen ungefär. Och sen ägs resten av staten och kyrkan och de stora bolagen. Och det där är ju liksom lagstiftningsmässigt en ganska liksom speciell situation därför att våra medlemmar som kanske äger 40 hektar behöver liksom följa samma lagstiftning som Stora Enso eller SCA. Liksom. Och för mig är det ju väldigt viktigt att jag ska säga att deras drivkrafter är också helt annorlunda än ett stort aktiebolag, eller i alla fall mycket bredare än ett stort aktiebolag. Och det är superviktigt att den här lagstiftningen som man nu tittar på i skogsutredningen till exempel gör det enkelt för de här och gör det roligt att äga skog och gör det inspirerande och liksom robust investering för framtiden. För annars så, vi ser redan idag att skogsägarna blir äldre, de äger större fastigheter, de blir mindre aktiva. Det är liksom en trend som är på väg åt fel håll ur vårt perspektiv som vi vill vända för att vi ska kunna sköta skogen på ett bra sätt. Och det där tror jag är väldigt viktigt att ha med sig när man tittar på förslagen i skogsutredningen att de måste fungera för den här gruppen och ge liksom rätt förutsättningar framåt. Ja. Ja, Ulf, vad säger du? Jo. Blir det roligare att äga skog med den här utredningen? Av reaktioner att döma så verkar ju skogsägarnas representanter uppleva det så. Men jag tänkte på en annan grej, Peter. Du var tidigare när vi pratade inne också på att det var en nackdel med utredningen att den klumpar ihop enskilda skogsägare med bolagsskog. Ja. Kan du utveckla det? På vilket sätt är det? Nej, men alltså jag kan väl fråga Marie egentligen. Tror du att den här utredningen väcker skogsägarna till att vilja äga skog, yngre människor att äga skog och bedriva skogsbruk och så vidare? Jag menar att det gör den inte. Jag tycker förslagen är snarast det är liksom att vi ska producera mer bulk helt enkelt för en industri som just nu har det lite svårt liksom med råvarutillgången. Och sen använder man tveksamma klimatargument för detta också. Så att jag är skogsägare själv. Jag tycker inte skogsutredningen väcker någon lust hos mig alls. Liksom. Det finns ju utredningar eller undersökningar som visar varför privata enskilda skogsägare äger skog. Och de visar ju snarast att det handlar inte om att maximera inkomst. Det handlar inte om att maximera produktion. Det är en massa andra värden som ligger till grund varför man äger skogen. Mm. Så att den här skogsutredningen tror jag inte tilltalar många skogsägare. Nej, men jag tror ju inte så många skogsägare sitter och läser den här utredningen och känner att det här var liksom kvällslektyren de drömde om. Liksom. Det tror jag ju inte. Men däremot, precis som du säger Peter, så de här drivkrafterna som finns, som ju vi ser hos våra medlemmar också, som kan handla om så hög ekonomisk avkastning som möjligt, men som ofta handlar om att lämna något till nästa generation, som handlar om rekreation, som handlar om en värdefull fritidssysselsättning. Det finns ju en enorm mängd av skäl till att man äger skog. För att man ska våga göra det, ta över ens föräldrars skog eller satsa pengar i en skog, så behöver det finnas långsiktiga förutsättningar, att man förstår hur spelplanen ser ut. Och de senaste åren har vi inte haft det. Och en väldigt, väldigt viktig del av det är ju rätten till ersättning när man får ett förbud kopplat till artskydd. Och det tycker jag är en väldigt positiv del, och jag vet att Göran kanske tassar i utkanten av sitt mandat, men han har ju föreslagit då ett ersättningssystem vid artskydd.
artskyddsförbud. Och det är ju en sån här superviktig sak som bara säger att det är bra att du har höga naturvärden och staten är beredd att betala för dem om det är så att du inte kan bruka skogen. Så det är mer de här liksom, långsiktiga signalerna att vi tror på frihet under ansvar. Vi tror att det ni har gjort är bra. Vi tror att vi kan fortsätta med mycket av det som ni gör. Och den här friheten innebär ju också att jag kan bruka min skog hyggesfritt om jag vill det, eller jag kan välja och satsa på ett mer intensivt skogsbruk om jag vill det. Och man kommer att göra otroligt olika i skogsägarkåren, och att jag är ju övertygad om att det är bra och det skapar robusta skogar för framtiden. Liksom. Så inte utredning i sig, om jag håller med dig om att jag tror inte skogsägare, privatskogsbruket eller de enskilda kommer inte börja gödsla i enorm mängd i övermorgon. Liksom. Eller man kommer inte radikalt lägga om sitt skogsbruk. Det är inte det som är liksom den stora så här, vinsten i den här utredningen, utan det är någon slags signal om att man tror på branschen och en signal om liksom långsiktighet. Det är det jag läser in i utredningen. Men Peter, du tror inte att den här ersättningsfrågan kring artskydds... Nej, men alltså, den är realistisk, alltså, eller? det är klart att markägare när det krävs ett lagligt skydd som är oproportionerligt stort. Det är klart att markägare ska ha ersättning från staten. Det är självklart, det tycker vi också. Men han lägger ju inga förslag om hur den här ersättningen ska stärkas. Alltså problemet vi har är ju idag att det finns inte otillräckligt med pengar för att betala markägare när det här skyddet behövs. Och det finns ju ingenting i utredning hur man ska lösa det. Liksom. Utan det är snarast att det är snarast en vinklas mot att vi ska skydda mindre för arterna och därmed sen ska man då få ersättning när det ändå måste. Men jag vill ändå vända mig lite till Marie och fråga kopplat till om jag nu som skogsägare till exempel använder främmande träslag och så börjar det sprida sig utanför min fastighet. Vilket det gör, alltså contorta till exempel, den sprider sig in i naturreservat och så vidare. Vem ska betala för det här? Vem ska ta bort de här invasiva trädarterna som sprider sig till annans fastighet eller till skyddade områden? Är det Polluters Pays Principle som gäller då? Eller ska staten, när jag som skattebetalare betala för det då? Eller? Ja, men, för det första så tror jag ju att det här med främmande träslag är ju inte liksom familjeskogsbruket som kommer att använda dem i en liksom enorm skala. Och exakt hur det här ska liksom ske och regleras. Det finns ju också passusar i utredningen om forskningsläget och att man behöver följa det här. Och det tror jag ju är klokt. Liksom. Men det finns ju, så vem som ska liksom betala för eventuella spridningskonsekvenser och om det där skulle liksom, det kan inte jag svara på nu. Det tror jag att det är sånt man måste liksom löpande liksom titta på och utvärdera hur det här fungerar. Men det jag tror är ju att vi behöver testa olika nya metoder i ett förändrat klimat och fundera på hur liksom vi skapar resilienta skogar för framtiden. Och det skulle kunna vara så att vissa främmande trädslag skulle kunna stärka den här motståndskraften. Men jag tror inte heller på jag tror inte på stora revolutioner i skogsbruket generellt. Liksom. Och det gäller väl även främmande trädslag. Ja. Får du några tankar? Ja, vi backar lite. Främmande trädslag. Jo, klimatanpassning. Upplever ni att den här utredningen har det som en fokusfråga så att säga? För om inte skogen är klimatanpassad, vi kan ta Tyskland som exempel, där stora delar av skogen hade en dålig ståndortsanpassning. Man planterade gran på fel ställen och sen gick det åt skogen och det är väl den största bidragande orsaken till att det tyska virkesförrådet inte ökar längre. Så har man inte en tillräcklig klimatanpassning är ju risken att man inte har någon produktion alls. Känner ni att i den här utredningen finns den här beredskapen mot klimatändring? Jag kan ju svara nej, absolut inte. Det finns liksom inget konkret förslag för, jag menar om vi återigen går till Skogsstyrelsens uppföljning av klimatanpassning, så de 12 delmål man har satt upp så är det bara 3 delmål som pekar i rätt riktning egentligen. Och främmande trädslag
du är inne på, Marie, att det skulle man kunna använda för att göra en klimatanpassning. Ja, men då måste vi ha en ordentlig miljöanalys och prövning av de främmande utifrån de riskerna, och det har vi inte idag. Så det är väl, och det svarar han inte på egentligen. Och gödsling i sig, det vet ju jag eftersom jag själv har forskat i ämnet, så förskjuter ju tillväxten så att du får mer ovanjordsandel och mindre underjordsandel, och dessutom så riskerar du vid extrem torka få en väldigt stor grön barrmassa som blir känslig vid torka. Men det, återigen, det beaktar han inte heller liksom. Återigen, det finns liksom Göran Erlander, utredaren, han må vara bra professor i skogsskötsel, men just den här ekologiska kopplingen, den saknar jag där. Och jag tänker att det är ju flera delar i klimatanpassningen. Den ena är ju skötselfrågorna, och där har ju liksom Göran sin bakgrund och där finns det mycket förslag i utredningen både kring forskning och rådgivning och nya regelverk och sådär. Och det tycker jag hänger väldigt tätt ihop med klimatanpassning. Och inte minst då förädlat plantmaterial till exempel. Liksom för mig är det väldigt tätt ihop med hur vi bygger framtidens skogar. Men sen en annan del av klimatanpassning är ju mycket bredare. Det är ju det här hur man som skogsägare liksom klimatsäkrar sin fastighet ur ett brett perspektiv. Och, alltså, vägar, träslagsfördelning, strategi framåt, vatten, översvämningar, vind, skogsbränder. Liksom hela den så här på fastighetsnivå, det tror jag ju att vi egentligen alla har mycket kvar att jobba med för att hitta den där planen när man liksom går hela vägen ner till fastighetsnivå. Och där kanske man inte svarar på den här utredningen, men det är ju ett väldigt liksom brett samhällsjobb. Det jag kan väl känna liksom från skogsägarrörelsens sida också, att vi har kliv framåt att ta där. Liksom. Och det är ett klimatanpassningsexempel med exoter åt andra hållet så att säga. I Tyskland ser man ju nu exempelvis Douglasgran som ett alternativ till gran. Den är ju en exot i Tyskland också, men då tycker man att vi har kört med den här i 100 år och inte sett några negativa effekter. Så då kanske det kan öka lite. Även FSC-reglerna i Tyskland tillåter ju en högre andel Douglas än i Sverige. Men går det att få, som ni står på helt olika sidor om ån här, och är det ens möjligt att ens i teorin att tycka lika, när har man hittat en bra nivå? Finns det en bra nivå på skogsbruk i Sverige från din sida? Nej, men alltså vi har ju den dialogen, alltså den plattform som vi har som har konkret liksom verkan ute på backen, det är ju den vi har i FSC-sammanhang. Där sitter vi och diskuterar med skogsbruket om vilka regler som ska gälla inom certifieringen. Men hur långt ifrån den är vi nu då i sådana fall? Ja, alltså vi har ju samma problem där, alltså att många av de här förslagen att öka intensiteten i skogsbruket, de spiller ju in i den diskussionen och skapar ju spänning även inom FSC då, liksom att det är de tankarna så att säga. Men det är ju ett internationellt regelverk att förhålla sig till, och det måste vi ju beakta, och principer och kriterier, så att vi kan ju inte gå utanför den ramen så att säga. Vad jag vill det som saknas egentligen, och det är en kritik egentligen mot nationella skogsprogrammet. Vi har ju liksom ingen ordentlig dialog som kan vara kunskapsbaserad för att diskutera, för att hitta gemensam mark liksom. Om vi nu pratar om hela Sverige liksom, och allt skogsbruk. Så att där har ju nationella skogsprogrammet faktiskt inte lyckats, trots att det var uppe på tapeten i ett av de första mötena. Alltså. Hur hanterar vi målkonflikterna egentligen? Vad säger du där, Marie? Ja, men jag är inte säker på att jag och Peter någonsin kommer att vara överens. Liksom. Och jag är inte säker på att man vill det heller. Jag tänker att dels är väl den här liksom, en god dialog kring vad vägen framåt där man inte är överens från början. Jag tror att det finns väl någon spänst i det. Liksom. Och sen tror jag liksom att jag tror att det är naivt att tro att man liksom från vare sig politiken eller intresseorganisationerna ska kunna komma överens om exakt vart det är vi ska någonstans. Och då tror jag det är rimligare att man liksom jobbar med att försöka hitta
ramar för vad marknaden kan jobba med och vad skogsägarna kan jobba med. Och sätta upp dem tydligt. Liksom. Men det man kan kanske kräva i högre grad är ju en mer sansad debatt som kanske är något mindre polariserad. Det tror jag att man skulle må bra av. Men att den kommer finnas, givet liksom Sverige är ett jättestort skogsland. Man bor i skogen, man rör sig i skogen, man älskar skogen i Sverige. Och ett skogsbruk är naturligtvis en liksom... att gå från en storskog till en liksom, avverkad yta är ju ett radikalt ingrepp för de som rör sig runt omkring och finns där. Så att jag tror det ska man nog förvänta sig även fortsatt. Liksom. Och hur är stämningen i skogsfrågorna? Hur pass... Du skrattar bara på vi träffas ju i andra sammanhang också. Det är inte så att vi slår varandra i huvudet. Men vi har ju olika värderingar av saker och ting och olika ståndpunkter i vissa frågor. Men har det skett en temperaturhöjning i skogsfrågorna? Ja, absolut. Men den baseras ju också på alltså återigen, jag vill ju liksom slå ett slag för kunskap då. Och den kunskapen vi har idag, den visar på vissa saker och sen ifrågasätts den kunskapen. Men och det i sig skapar ju en polarisering om man bara tycker saker och ting men inte har liksom en bas för den och kunna utifrån det här visar det här, jag kan stödja mitt tyckande på det här, då blir det väldigt svårt att ha en diskussion. För då blir det bara tyckanden. Är det skogsägarna gör? Nej, men så är det ju naturligtvis inte, men det här sätter ju liksom på något vis fingret på i det samhällsklimat vi lever i hur svår en sån här komplex diskussion är. Därför att jag skulle vilja hävda att Sverige har kanske världens längsta liksom, kontinuitet i skogsforskningen. Vi har stora, trovärdiga, uppbyggda institutioner som har forskat under lång tid och som har liksom, robusta resultat som visar på men dels då att det vi gör som familjeskogsbruk i skogen ger resultat som visar på att det finns en väg framåt, som det finns möjligheter för en ökad produktion. Men det beror ju på vad man har för glasögon på sig, för utgångspunkt. Liksom. Man kan ju skratta åt det, men alltså, det finns ju också i utredningen om att man ska ha liksom, evidensbaserat beslutsfattande på myndigheter som en grund, vilket jag ju i grunden tycker och tror att man har. Men det kommer ju vara precis som när jag och Peter sitter här jag tror att det är naivt att tro att det finns en sanning, utan det kommer att handla om målkonflikter och avvägningar och ytterst liksom vilken politisk väg framåt som man vill ta. Men om ni ändå ska få tycka lite och om jag också får tycka lite så jag drog ju en liten historik om den här utredningen, skogsutredningen. Min egen högst personliga uppfattning är att bägge de här skogsutredningarna lite grann har en startgnista i artskyddsförordningen. Som vi plötsligt insåg efter att ha haft den i 25 år när vi gick med i EU att vi faktiskt också måste börja tillämpa. Och då blev det komplicerat med den tillämpningen. Dels kanske för att själva skrivningen i artskyddsförordningen var klumpig och dels för att man inte hade kopplat ihop det här med miljöbalken och skogsvårdslagen. Så att för mig är det här en väldigt central fråga i varför skogen håller på att utreds. Nu hamnar det utanför just den här skogsutredningen och utreds separat. Men om ni då får tycka, det har kommit ett förslag från artskyddsutredningen och det har kommit skogsutredningens betänkande. Löser de artskyddsfrågan? Eller vi kan kanske börja med, är ni överens om att det är ett problem? Ja. Och nästa fråga, löser de här två utredningarna det problemet? Jag vill säga det är ett problem, absolut. Ja, det tycker jag också. Det är ett problem. Och att man inte börjar i rätt ordning tror jag också vi kan vara överens om, och att det är ganska rörigt. Och liksom, myndigheterna flaggade redan 2016 för att det här fungerar inte, och det är först nu som vi ser en del av resultatet. Och jag tror så här att man kommer att kunna reda ut några saker med de nya fridlysningsregler som finns i kombination med en tydlig och bra rätt till ersättning. Då tror jag man kommer att ha några kliv framåt i det här. Men sen tror jag att det finns väldigt mycket annat som vi kommer att fortsätta pröva i domstol och som vi kommer att fortsätta träta om framåt. Liksom. Så att jag tror att vi har förflyttat oss lite från några av de stora problemen idag till kanske nya utmaningar.
Men i grund och botten handlar det liksom att förtydliga liksom, vad betyder bevarande biologisk mångfald och bevarande av arter. Och det finns ju en koppling då till EU som att vi ska bevara våra arter i populationer så att de kan fortleva inom sitt utbredningsområde. Liksom. Och då är ju en fråga, vad är det som... Och då måste man hitta ett hanterbart sätt att först bedöma tillståndet. Och där strider vi ju liksom vi har olika bedömningar hur tillståndet ser ut. Och sen måste man komma överens om vad behöver göras då liksom, och vad är grundorsakerna till det här tillståndet och vad kan vi göra åt det. Och sen också, vem ska göra någonting åt det så att säga. Men det har ju blivit en på grund av, men om vi tar enskilda skogsägare, de drabbas ju väldigt hårt av detta på grund av att de kanske befinner sig i ett landskap där livsmiljön har försvunnit för arter. Och då drabbas den enskilde skogsägare, för andra har inte tagit sitt ansvar liksom för de här arterna. Och då måste ju staten in och stödja den här skogsägaren. Och samtidigt måste vi kanske förbättra och restaurera då förutsättningar för arterna då. Nu bär det iväg, men är inte det lite grann samma situation som Sverige och möjligen Finland befinner sig i förhållande till resten av EU? Vi har mycket skog kvar och övriga EU har väldigt lite skog kvar. Ja, fast det är ju lite, alltså vi måste ju titta regionalt här nu liksom. Vi har ju nordvästra Sverige, där har vi ju intakta skogslandskap så att säga. Men i resten av Sverige är ju ganska fragmenterat också, och det fortsätter ju fragmenteras ytterligare. Så det är ju, frågan är ju liksom och det är klart att vi har ju ett ansvar också inom EU då att bevara de här intakta skogslandskapen. Det är ju ett annat värde där också. Det är ju landskapsperspektivet som kommer in där, och det lyfter ju den förra skogsutredningen och inte den nuvarande, just landskapsperspektivet då. Men jag skulle vilja säga att stora delar av övriga Sverige så har vi ju fragmenterat väldigt mycket. Så att då är ju frågan, hur bygger vi det som brukar kallas grön infrastruktur? Hur gör vi detta? Och där vill jag hävda att många säger att skogsägarna skapar nya naturvärden i sin skog. Ja, det är ju högst tveksamt med det trakthyggesbruk som vi bedriver idag, och på det sättet i vilken mån vi lämnar tillräckligt med hänsyn och i vilken mån vi faktiskt skapar den här gröna infrastrukturen. Och vi har väldigt dåliga data på detta också. Men vad är svaret då? Hur skapar vi den gröna infrastrukturen när det är splittrat? Ja, alltså egentligen skulle man ju behöva ett landskapsperspektiv. Och det landar ju, och jag vet ju när skogsindustrierna inte minst lyft att vi ska bevara biologisk mångfald på landskapsnivå. Det har de ju slutat säga nu för tiden, för att de har inte men vi borde försöka använda, och det hade ju faktiskt den förra artskyddsutredningen, de hade ju ett sådant förslag i ett utkast som sen togs bort, att försöka på något vis regionalisera artskyddet så att säga, utifrån och hitta ett sätt att jobba med arter på landskapsnivå då. Jag bara undrar hur man löser det när det är väldigt många enskilda markägare, hur man får in det här landskapsperspektivet utan att vissa av de markägarna påverkas mycket mer än andra. Ja, nej, men det är ju så att vissa markägare kommer påverkas med, och det är därför ersättningsfrågan måste komma in, och kanske också ersättningsmark liksom. Så det är klart att vissa markägare kommer drabbas mer som har, jag som skogsägare i det landskap som jag är nere i Småland, jag har säkert betydligt mera värdefull naturvärden än många fastigheter runt mig, och jag kanske kan drabbas negativt då om någon skulle vilja gå in och formellt skydda det då, såvida inte jag får jag kanske kan ha kvar ägandet när ändå skyddat, eller jag kan få pengar för det, och vi har ju 125% ersättning idag när det gäller formellt skydd, så att alternativt utbytesmark då. Men om vi då ponerar att den här skogsutredningen som presenterades nyligen, att vi säger att lagt kort ligger, det kommer inte ändras mer nu. Vilka konsekvenser tror du att det kommer att säg om 30-40 år? Vilka bilder målar vi upp då? Som hur ser skogen ut? Hur ser hela skogsnäringen ut? Uttag ur skogen eller naturvärden? Vad är ni ser i spåkulan 40 år framåt med den här liggande utredningen? Jag tror inte den här utredningen kommer ha så stor betydelse, för att verkligheten kommer komma ifatt.
Och då kommer det handla mycket mer om att bevara en produktion som du var inne på, Ulf, att kunna bibehålla en produktion snarare än att försöka boosta systemet liksom, för att öka produktionen. Så måste vi kanske hitta, och det kan vara så att vi i den här klimatanpassningen faktiskt måste sänka produktionen också, för att jag menar, ta en sån sak som vatten är ju en jätteviktig sak. Skogen är ju beroende av vatten. Vid extrem torka, då måste vi ha en skog som faktiskt klarar av en extrem torka. Annars så kommer den dö liksom. Och då kanske man måste ha en annan skog än den vi har idag liksom. Men den här utredningen syftar till att öka uttaget? Ja, men det är ju det vi vänder oss emot. Ja, och då undrar vi just det som säger, vad säger du Maria? Om den här utredningen nu, det här är en politik som kommer att råda. Vad är det vi ser då framöver? Säger och sen 40 år då? Ja, och 40 år är fortfarande ett ganska kort Absolut. perspektiv i skogen. Men jag tror ju att det finns vinster som man kan hämta i form av liksom, forskning, jobba mer med föryngring är någonting som utredningen skriver en del om, också för bättre föryngringar till exempel, där man har många som dör idag. Så det finns mycket man kan göra för liksom, robustare skogar som växer bättre och mer. Det tror jag liksom, att man kan hoppas att man kan se framför sig, som också kan möta delar av de här klimatförändringarna som vi ser. Men sen hoppas jag också att vi ser skogsägare med odlarglädje som är trygga i det de gör och som tycker att naturvärden på fastigheten är något positivt därför att det inte medför en risk. Och då tror jag att man kan fortsätta många av de liksom positiva skogsägartrender som man har sett med att man förbättrar hänsynen, man gör frivilliga avsättningar, man skapar naturvärden, man bevarar de som finns. Så att det är väl liksom så här drömscenariot. Sen finns det ju andra spelare i det här och inte minst EU och så att vi bestämmer ju tyvärr inte fullt ut själva över vår svenska skog heller. Men du ser ändå mer hoppfullt på utredningens, alltså, om den får ligga kvar som den är? Ja, men det finns, och sen finns det ju saker som jag kan vara kritisk till i utredningen också, men jag tycker att det finns som jag känner mig liksom, det finns en hoppfull trend i det. Men får jag bara säga någonting, alltså kopplat till det här som du sa med artskydd också, och grön infrastruktur, för jag tycker att ett av de stora problemen med hur man jobbar med artskydd idag, det är dels att det är gratis. Och när någonting är gratis så behöver man liksom inte hushålla, utan då kan man jobba med att skydda hur många knärötter som helst till exempel. Och man gör också liksom så här fräckvis här, där en art dyker upp, där får man också då ett förbud och baserat då på vilken bedömning man gör av en fågel i en viss geografi eller vilken så. Och det där blir ju extremt liksom fragmenterat och ostrategiskt. Och där kan jag väl se liksom både i de här nya fridlysningsreglerna också i Ölanders utredning en vilja att bli mer strategisk i hur man använder sin pengapåse för att titta till exempel på fåglarna. Okej, vilka fåglar är det vi behöver skapa åtgärdsprogram för att bevara deras livsmiljöer och jobba med formellt skydd som en liksom verktyg. Och det tror jag liksom, det här med att jobba ur mindre liksom slumpmässigt och mer strategiskt, det tror jag också kan liksom skapa stora lite kolonier för varje art helt enkelt. Men alltså jag tror alltså att där skiljer vi oss nog också åt. Vi tycker ju att det frivilliga ansvaret är större än det ansvaret som finns enligt intrångsbegränsningen som är idag. Jag vill lyfta det speciellt, intrångskurvan, det vill säga där markägare ska få ersättning när det alltså lagliga hänsynen liksom, när man har tagit det. Utöver det så måste man få ersättning då. Och då finns det något som kallas för intrångskurvan, och då ska en liten markägare som kanske avverkar för 200-300 000 kronor måste lämna 10% av det ekonomiska värdet till befintliga naturvärden. En stor markägare som avverkar för 6 miljoner, han behöver bara lämna 3% av värdet. Tycker du att det är ett jämställd politik? Liksom? Att jag som då kanske gör små hyggen, jag ska lämna betydligt mer hänsyn än vad ett stort skogsbolag ska göra som gör stora avverkningar. Nej, det håller jag med om, absolut. Men det ifrågasätter ju inte Göran Ölander. Nej, men det här är ju en utredning av en person och ett kompetent kansli. Jag tror liksom,
som jag sa, det finns saker som man kunde ha gått längre på. Det finns saker som vi i vårt remissvar kommer att vända oss emot det här också. Så att det är ju inte så att det här är liksom bibeln över hur svensk skogspolitik... Jo, men det är ju ändå det är en målgrupp som det är de här skogsägarna, privata enskilda skogsägarna, som ska lämna relativt mer. Absolut, och jag kan hålla med om att jag tycker att det är orimligt. Och sen så, väldigt många skogsägare lämnar ju också mycket mer än 10%. Så att absolut, jag kan tycka att det är en skev bördefördelning. Ulf, avslutande fråga? Ja, den kopplar nog till din fråga här om hur svensk skog ser ut om 40 år enligt den här utredningen. Då är det ju så att det är inte bara den här utredningen som svenska skogsägare har att ta hänsyn till. Det är ju den som vi har nämnt tidigare också om artskydd. Vi har miljömålsberedningen som har lämnat en del förslag som berör skogen. Vi har lagen om återställande av natur som Peter pratade om, avskogningsförordningen, förnybarhetsdirektivet, LULUCF. Känns det som. Politiken har ett samlat grepp på det här och vad utfallet kommer bli. Jag tror att vi är eniga där. Det finns inget samlat grepp. En härlig enighet. Ja, och det man kan bara lägga till där, det är också att den här mandatperioden håller på att löpa ut. Och så finns det en deadline innan liksom riksdagen vill ha sina propositioner för att de ska hinna behandla dem. Och då har vi mindre än 200 dagar kvar. Så att den stora frågan är också, vad av hela den här högen kommer regeringen kunna gå vidare med? Vad kommer man hinna med? Och där sitter ju vi och biter våra naglar över och funderar över hur ska det här gå egentligen? Jag tycker det känns svårt. Stort tack för att ni kom hit. Marie Wittberg, Mellanskog, Peter Roberns, Världsnaturfonden, Ulf Aronsson, ATL, förlåt. Jag heter Cecilia Adolfsson från EFN. Det här är en podd från EFN, Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.